för vi flyger högt, högt över bergen och skogen. Vi flyger högt, högt upp och snabbt som en pil. Da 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 dam da di da da la di da dum da da di da da tra la da di da la la. Jag flyger högt, jävligt högt över bergen och skogen. Jag flyger högt, högt upp och snabbt som en pil. Da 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 dam da la di da dum di da da la da di da di tra la da di da da da. Ja. Fan alltså.